go. Jo, mer. Jag vill också springa. Mer. Det är helt grön. Kämme dem. Du vet att det är typ som familj. Du tar en stor. Det är asnice. Därför kan du inte göra, vad heter det? En stor. Det är vatten. Ja, men vad fan, det hänger i så. Mer. Klart mig igen. Nej. En till. Lasse, flicka i mitt minne. Vänta, kill på, jag får mota. Flicka i mitt minne, Kasper. Men där nere. Jag